ändå ta och boka en sån där resa med det lilla bandet, tycker du? Jo, det tycker jag. De verkar väldigt trevliga de där två. Ja, det är något med dem. Det är faktiskt så. Ta och ring nu på en gång eller gå in på resemakaren.nu och boka detta här. Så får vi lite roligt sen. Han verkar lite galen den där busschauffören, men det gör det ju bara ännu roligare. Ja, nej, han är inte riktigt god, men han gör så gott han kan. Han är från Norge också, det gör ju en del. Bäst vi bokar nu innan biljetterna tar slut. Resemakaren.nu! Vi ses i bussen! Kom och res med oss, lilla bandet är med er. Nu drar vi med buss. Kom och res med oss allihopa. Kom och res med oss. Det gör vi, buss och kram!